Så där, då var det avstigning. För Julia. Oj, bara jag. Ge mig din mobil. Här har du en karta och kompass. Nej, gud. Du måste skämta med mig. Gud, jag har aldrig klarat orientering. På kartan finns ett hjärta. Där möter du din match. Nej, men... Nej, oh, gud! Ska jag klara mig själv i skogen? Lycka till. Alltså, jag vet inte ens vart jag är på den här. Hallå? If I ruled the world, I'd sail the oceans far. 10 singlar är på väg mot sitt livs äventyr. Jag blir fan rädd alltså. Nu var det någonting i buskarna där. Nu kommer den här jävla råttan och käkar upp mig. De söker alla efter kärleken. Han har ju det jag söker. Det gör ont, det gör det. Redo för att bli kär i någon på riktigt. Du har inte varit ärlig. Uppdela ditt par i 10 dagar på varsin timmerflotte. Känns som jag är i någon sagoland här ute i naturen liksom. Kommer naturen hjälpa dem att hitta kärleken? Vi låg första gången i förrgår. Avstängning för Javier. Oj! Wow! Absolut. Innan du går så vill jag ha din telefon. Här. Tack, tack. Och av mig så får du en karta och en kompass. Och på hjärtat på kartan så hittar du din match. Oh, har de kontrollerat att han kan läsa en karta först? Det ska bli väldigt, väldigt spännande faktiskt. Det är ett nytt äventyr. Jag går hitåt. Många förväntningar, men vi får se hur det går. Jag känner mig inte riktigt hemma här i naturen, men jag tycker att det ska bli sjukt intressant och sjukt spännande i alla fall. Jag mygg över hela kroppen känns det som, så vi får se. Det kan faktiskt bli en utmaning. Nu ska vi se. Ska man... Vänta nu. Jag vet inte om det är någons 30-årskris jag går igenom nu. Men det är jättekul, spännande. Och jag har ju aldrig varit i skogen så innan. Så det blir ett äventyr. Utmana sig själv. En och en halv kilometer så är min matchning där och väntar på mig. Så det ska bli intressant. Ja, vad gör man inte för chansen att hitta kärleken på riktigt? Och dessutom få chansen att komma ut och få frisk luft på det här sättet. Det är ju... Jajamän. Det är värt. Det är så sjukt, för man har ju alltid lärt sig att man aldrig ska träffa en främling i skogen. Och här står jag. Jag gör allting som min mamma sa att jag inte skulle göra. Ja. Jag hoppas att jag träffar en människa som har ett enormt stort leende. Det bara skimrar i ögonen om. Någon som delar samma tankar och uppfattningar som jag. Och någon som man kan röra sig framåt med. Men alltså, är jag dum i huvudet? Ja, det ska bli jättespännande att få se vem det är som jag ska träffa. Åh, jävlar! Thousand thoughts are pushing through, but it's you takes control. The parts of us that made it shine is hardened with the cold. Att någon annan har matchat mig, det är faktiskt ganska spännande, för att jag själv vet inte riktigt vad min typ är eller vad jag ska gå efter eller så. Jag tror på det. Det kommer att bli jättebra. Shit! Nu kommer det någon och så bara nu hörs mitt hjärta jättehögt här. Jag blir jättefyrig. Hallå där! Hej! Vad heter du? André heter jag. Hej André! Kan det vara min match? Henriette heter jag. Ja, trevligt. Ja, verkligen. Ja. Känner ni inför det här då? Jo, men det känns spännande, gör det. Ja. Första tanken var väl att det är matchen, men sen när det kom in mer folk så blev det lite mer tveksamt och kanske, ja, vem ser vem? Hej! Tja, jag vet inte vad jag ska. Sen bara öste det in massa killar och jag visste inte riktigt vad jag skulle. Nu har jag gått i alla skogar. Än plötsligt visste jag inte någonting. Hej! Hej! Ja, nej, men jag blev ju chockad. Jaha, kul. Här står ni, har det bra. Man trodde ju att man skulle ses i match. Gud, vänta nu. Gud, det kom...
Där kom... alltså, nu fick Julia. Hej, Julia. André. Hej. Kolla, där kommer en till. Tjenare. Tjena, tjena. Om man ändå hade trott att det bara skulle komma ut ur skogen och så står det bara en person där. Ni stod ju nästan alla 10 deltagarna där och så blir det. Vad händer nu? Tjena. Hej. Just nu faktiskt är väldigt fundersam och inte har någon aning egentligen om vem det är som jag ska vara med. Jag kommer in sist av alla. Det känns som man är liksom sist in i en fest. Och det, jag var inte beredd på det, för jag trodde ju att jag nu skulle bara möta min match. Alltså han och jag. Och nu var det jättemycket folk. Välkomna till Värmland. Tackar. De närmaste 10 dagarna så kommer ni att färdas på en av Sveriges längsta och största älvar. Klarälven. Klarälven måste se väldigt snäll ut just nu, men det kan förändras väldigt fort. Ni kommer att färdas på en timmerflotte som vi har här. Den flyter långsamt med strömmen och väger omkring 2 ton. Tillsammans med en nya partner så kommer ni alltså att bygga en sån här timmerflotte själv. Det är nog en extremt rolig grej som en första utmaning att få göra ihop. Man kommer nog lära känna den personen lite fortare. Jag är inte händig och jag hoppas verkligen att min partner gör det. Annars har vi ett stort problem. Jag är den enda som är hantverkare. Så vi får se hur bra det går för alla andra. Jag tänker att jag ska ju nog inte ha några problem med det här. Jag kommer skämmas om det blir så. Och nu vet jag ju fortfarande inte vem jag ska få. Eller få. Vem som är min. Och det är ju jobbigt. Tydligen var alla i samma sits. Ingen vet vem som man ska vara med. Så. Och vem ni kommer att dela till med flott färden med? Alltså det är jättesvårt att veta vem av dem det skulle kunna vara som jag ska matcha med. Jag är lite nervös för nu ska vi snart få veta matchen hoppas jag. Fick en klump i halsen lite. Det var på den nivån. Jag har ingen kontroll över situationen alls nu. Det känns som att man håller på att explodera här inne. Eller implodera. Åh gud. Det ska bli intressant att veta vem man ska matchas med. Vem ni kommer att dela till med flott färden med får ni reda på imorgon. Varför gjorde de så här? Kunde jag inte få se direkt? Det här är ju jättejobbigt. Nej, men det kommer jag inte... Tänk att man ska gå på typ en grupptinder. Nej, oh, Jesus. Alltså det är lite spännande tycker jag. För nu kommer jag ju gå liksom hela kvällen och eftermiddagen och reflektera över detta och gissa och ha mig och ja. Och det är ett ganska tungt arbete som ni har framför er imorgon. Så passa på att vila nu ikväll. Så ses vi imorgon. Tack så mycket. Tusen tack. Tack. Ja. Det blir roligt att lära känna allihopa lite först. Och sen får man väl se om man blir glad eller besviken. Allting svävar i ovisshet just nu. Kök. Nice. Oh, en bar. Här blir man lite sugen på att laga mat. Mm. Gud vad mysigt. Känslan när jag kom in på glampingområdet var wow. Och jag tycker att det var så fint. Och tälten är fantastiska. Här vill man ju vara hela tiden. Nej, men gud, det är en säng. Det var ju superhärligt. Jag tror att det är ett bra raggningssäng. Jag tror det. Ja, det kan nog... raggas lite. Ska vi ta en liten skål för det här? Hörde jag skål? För gott umgänge och en fantastisk kommande resa. Skål! Mitt namn är Marco Caltagirone och jag är 33 år gammal och bor i Göteborg. Hej och välkomna till Tinas matkök. Marco är en trubadur på heltid som springer runt på restauranger, krogar och spelar och underhåller där. Jag vill ha handsprit först, tänker jag. I'm single by choice, not my choice. Nej, förlåt, jag skojar. Har vi några recept, eller? Nej. Nej, jag har ingen aning vad jag ska göra. Jag bara börja hacka saker till början, så får någon annan ta över sen. Jag är väldigt extremt kräsen när det kommer till relationer. Ja, alltså... Handsprit hade varit gud. Nej, jag har ju det i fickan. Det måste vara rätt. Jag är inte rädd för att vara ensam, jag trivs jättebra ensam. Här ska vi se komma tofun ut. Och ska jag ge upp det så ska det vara för att det är någon som jag verkligen, verkligen vill vara med. Den är väg upp i ögat. Va? Jävla skit. Tjena brudar! Hörde jag killa? Nej, men...
Men Julia är så svag för gröna ögon. Ja, alltså gröna ögon, det är sant. Ja. Normalt sett är det ju typ blått. Och då sa jag att Hannes var ju finaste ögon här. Han är jättegrön ögon. Ja. Jag tror det. Vem är det nu igen? Och ögonfransarna är jättefina. Vad har vi så vi kan koka ris? Jag tror jag såg någon gryta här. Den drar vi där också, eller? Super. Jag vill skölja ris. Det där var handsprit också. Jag vill skölja riset. Det måste man göra. Typiskt. Jag börjar dela upp tärnan sån här. Är det någon som käkar tofu och inte kött? Om jag blir ihopparad med en vegetarian bara för att jag är det, då blir jag riktigt trött. Men alltså, jag tycker då börjar jag äta. Jag måste säga att jag tycker att han kan vara en jättefin, genuin kille. Alltså verkligen, det är ju inget fel. Nej, absolut inte. Men det hade varit så klassiskt. Ja, de äter inte kött. Ja, men jag blev inte kåt för det. Nej. Tofu och du och jag ikväll. Nej, jag får med. Det är ingenting man matchar ihop med människor, tänker jag. Nej, och så sa de att de... Vem tror ni, vad heter han? Javier. Heter han så? Mm. Javier. Ja. Vem tror ni han är matchad med? Jag vet faktiskt inte. Jag har inte pratat så mycket med honom. Så varför jag vill hitta kärlek på det här sättet är ju för att jag är singel idag och kanske bara inte har hittat rätt. Det mest utmanande för mig skulle jag väl säga att den hygieniska biten. Jag älskar att ta hand om mig själv. Mycket produkter. Jag älskar parfymer. Jag älskar krämer. Jag ska hårprodukter. Jag ska inte ljuga, jag hade faktiskt jättesvårt när jag packade för att jag var tvungen att lämna väldigt mycket. En stor del i alla fall. Ah! Oj, vad skriker du för? Det var något djur tror jag. Jag ska kolla din svart änk. Svart änk. Han är död. Hon är svart änk. Ja, han då. Eller hon menar jag. Känns det? Jo, men det känns bra. Ja. För dig då? Jo, men det känns bra. Jag har tänkt på vem du kan vara matchad till. Vem då? Men jag har inte kommit på det. Va? Jag har kommit på det. Du har tänkt på vem jag kan vara matchad. Okej. Trubaduren är antingen till mig eller till Maria, tror jag. Trubadur, vad heter han? Marco. Marco. Ja. Jag älskar musik. Spelar själv, piano, gitarr. Jag attraheras av någon som kan musik. Det gör jag faktiskt. Så. Om du inte får välja trumbaduren, vem skulle du tro är din matchning då? Du måste välja någon. Vet jag inte. Men jag vet inte så mycket om alla heller. Nej. Det är det som är så svårt. Kanske kommer fram någonting nu under kvällen. Skål. Skål. Nu blir det skål. Alltså, aj. Gud, så härligt. Ja, jo. Men vem tror du det är då? Som är din? Men jag tror det är någon från Stockholm i alla fall. Ja, du tror det? Ja. Vet du vad de heter? Javier, även från Stockholm. Han jobbar väl med krypto, tror jag. Och sen är det väl han André, jag vet inte. Bor han i Stockholm? Han bor i Stockholm. Och jobbar på bank. Var det han du trodde? Ja, men jag vet, det är väl vad jag tror att jag behöver. En banksnubbe? Men jag tror att jag behöver en stabil man. Driven, trygg, lugn, som vet vad han vill. Han vet vilket håll han ska mot, liksom. Jag tror att du har din framtida gemål här? Det får vi faktiskt se. Jag tror att jag har gissat rätt, men allting kan ju hända. Vad känner du själv då? Nej, men det känns bra, och framförallt blir det ett äventyr oavsett hur det blir, känner jag. Men jag vet inte. Mm. Alla är ju superhärliga, så jag vet faktiskt inte. Vi ser imorgon då, när vi vaknar efter frukosten. Ja, kanske stämningen kanske ändras, eller så blir den bättre. Kolla! Ingen aning! Nej, men jag gillar ju män med skägg. Mm. Och det, ja, det är väl bara en, och som eller? Är, ja, som är långa och har skägg. Ja. Och det är ju bara en. Ja, ja. Men däremot, jag gillar ju yngre. Ja, men då så. Ja, och han är gammal. Han är 33. Ja. Jag vill ju elda, jag är ju pyroman. Aha, typ. Då går vi och eldar då. Backa dig, jag har ju en arm som heter. Ja, men det där blir skitbra. Det var ju så här vi ville ha det. Det var ju på locket också. Jag gråter, jag är så lycklig när jag får elda. Ja. Hur tillagar man tofu? Stekar man inte det först? Aldrig testat. Vad gör du nu? Super. Jag är jävligt glad att jag inte ska käka det här.
Men vänta, har vi gjort här nu? Så här ni kom in mitt i. Jag kände att jag behövde ta en lite ledarroll i köket. Folk började lägga allting möjligt i kastrullerna direkt. Och jag kände att börja med att fräsa lök. Där lägger vi ribban. Vi måste ju fräsa lök först. Ja, jag vet. Jag vet inte vad som har hänt. Vem vill ta på sig ansvaret? Och... Men den där ska vi väl köra över elden. Ska vi steka det här först? Eftersom jag äter mycket vill jag att maten ska funka. Så att det är väl där det går också. Sen har jag en syster som är kökschef. Så att jag känner att jag behöver visa att jag har fattat någonting som hon har lärt mig. Men jag hoppas på att det blir ätbart i alla fall. Sanningen kommer väl fram eventuellt. Ge mig lite olja, ge mig lite lök så löser vi det här. Jag tror att jag är singel för att jag är extremt kräsen när det kommer till en partner. Jag tycker bara att jag letar efter någonting som ska kännas helt korrekt i hjärtat. Sen om det är att vara kräsen, det får väl vara sitt så. Säg stopp då med smör, Hannes. Jag har väl känt ett tag att jag är ganska redo för att bli kär i någon på riktigt. Men du är ingen kockare. Eller kock, men du lagar mat. Uppenbarligen så lagar du mat hemma. Jag lagar jättemycket mat. Jag vill liksom ändå hitta någon att dela livet med och se fram emot att få bli pappa. Liksom. Och jag letar nog efter en trygg bas och en människa liksom att dela framtiden med. Alltså, jag är ju tråkig när det kommer till så här vardagsmat. När det ska gå fort, typ kyckling och ris. Men det är för att man bara har en riskokare in med kycklingen i ugnen så är man färdig. Liksom. Har man det? Drömscenariot är absolut att få med sig en framtida partner hem. Jag lagar hela tiden, det är det enda jag gör. Alltså, istället för att äta ångestdämpare så hackar jag rödlök. Fan vad skönt. Ja. Nu kan man gråta och resa. Ja, exakt. Tvångsgråta. Allt jag ser kopplar jag till mat. Vad man kan göra med det. Ja, men jag odlar också otroligt mycket grönsaker. Har du balkong? Jag har en innergård och en tomt, en trädgård. Jävlar, vad trevligt. Jag är sugen att träffa någon. Ja, men man är ju så stabil med jobbet och lägenhet och allting. Då är det det som saknas. Jag vill inte koka kaffe själv, alltid, varje morgon. Vad har vi på innergården? Ja, men det rostade ja, alltså det enda intresset jag har är ju mat. Och det, på något vis hoppas jag att han också har det. Spetskål. Spetskål, ja. Det är gott. Det är så jävla gott. Min syra brukar göra det i ugnen, typ. Det är en sån grej som bara så här, det funkar till allt. Ja. Typ. Och det är lite så här vegetariskt. Och massa smör och salt. Alltså det är här så gott. Fan vad gött med någon som tycker om smör också. Ja, men alltså kol och smör. Hur ligger vi till? Om du blåser därifrån. Åh, jävlar! Jag har varit singel snart 3 år. Jag har väl aldrig liksom hittat riktigt rätt där eller att det har fallit rätt i tiden. Min drömpartner är ju väldigt glad. Jag är väldigt engagerad av att vilja ta med mig på saker och att vi ska bygga en vardag tillsammans. Och väldigt spontan. Om jag vill hoppa fallskärm så vill jag att han ska säga absolut och bara haka på. André, normalt sett, utseendemässigt är ju liksom vad jag brukar dras till och även lite grann också karriärsmässigt. Och samtidigt har jag lite mer personlighetsmässigt just nu i alla fall hittat mer i Alexander, kan jag känna av det humoristiska. Så det, man är jättekluven, det finns ingen självklarhet här. Jag tror att jag skulle få feeling nu liksom så och bara putta. Det blir så här. Liksom. Jag ser väl det framför mig, jag bara alltså, från diken liksom. Alltså, så här, det hade varit jävligt. Åh, tack för den. So now I'm switching colors. Can you see the new light? Now I'm switching colors. I can always paint the picture in my mind. Franska är mitt modersmål. Va? Ja. Jag älskar alltså franska. Wow. Det prata lite franska. Si tu veux que je parle français, bien sûr que je peux parler français. Alltså det är så. Det är för att franska är ju första språket på Mauritius, vart jag kommer ifrån. Aha, okej. Jag pratar un poquito español, je parle français. Nej, I speak English, alltså, jag talar svenska. Wow. Men du får lära mig lite franska här nu då. Oh, vad duktiga ni är. Ska vi se. Oj, jävlar ja. Mm. Jag behövs typ mer vatten, tror jag. Mm. Häll i mer vatten. Ris fixar! Det är mitt sanna element. Ju fler kockar, ju bättre ris har jag också. Är det här från din hembränneri? Eller hur? Kom hit och rör! Men jag tyckte verkligen hörde Andrea säga jag är jättebra på att laga mat. Ja. Ja, men jag tyckte han sa det.
Jo, men det känns som att man ändå börjar få ett hum om vilka alla är liksom, och oavsett vad som kommer att utvecklas så känns det som att man kommer att ha roliga dagar. Jag är nog bara en sån människa som tror på att så här klickade så klickade. Mm. Det behöver inte vara svårare än så. Det ska inte vara svårare. Det roligaste som jag har haft med hittills, det har ju varit Alexander. Så här. Nu är det här. Nu lever livet. Så här, i ett första skede när jag såg Alexander. Mm. Utseendemässigt inte liksom den typen liksom som jag normalt sett dras Nej. Till. Men jag behöver liksom, man koppla bort lite grann av utseende liksom i det hela. Vilket gör att det skulle kunna vara min match. Och se vem som vaknar med vän bakom. Men jag är fortfarande så här, jag vet inte ens vem jag skulle kunna bli matchad med. Det är så svårt. Det är så svårt att säga, för det känns som att jag bara skrapat på ytan på alla. Alltså jag vet inte så mycket om folk. Och jag går ju väldigt mycket på personlighet. Ja, men bara titta där, vad snäll jag har faktiskt ingen aning. Nej, men alltså på riktigt, alltså... Nej. Nej, det här är jättesvårt. Vet du det, Hannes skulle kunna vara min match. Nej. Nej, men jag sa, vet du, Maria och Hannes. Maria och Hannes? Nej, det tror jag inte. Eller? Vad grundade du på? Men jag fick bara den viben lite. Du skålar i en pann. Så då här är det här. Hannes, du har gjort den här grytan helt bajs. Låt dig inte få med det här. Och risen var du jag gjorde. Jag har försökt rädda den här grytan. Nej, det gjorde André. André gjorde det. Nej. Jag har försökt rädda Hannes den här grytan. Hannes syster ska veta att han har gjort all mat försökt, för ikväll. Jag har försökt rädda den här grytan. Det är pirrigt imorgon. Jättepirrigt. Jättepirrigt. Det här är liksom, imorgon avgörs ju vem överhuvudtaget jag kommer vara med. Jag hoppas såklart någon lite mer, kanske, än andra. Det här känns otroligt turistiskt alltså. Så jag är lite rädd. Jag orkar nog inte bli besviken. Jag tror att jag har lite tum om vem jag är matchad med. Men det får vi se imorgon, tänker jag. Alltså stämningen mellan mig och Alex, det känns väldigt bra mellan oss. Så jag tycker väl absolut att han är fin, eller vad man ska säga. Han bara garvar. Fy fan! Lina vet jag inte. Alltså hon... Lina försvann med någon. Hon försvann med någon, men jag vet inte vem. Mm. Antingen är det trubaduren eller Alexander. Jag vet inte. Du vet inte. Nej, jag vet inte vad de pysslar med riktigt. Men vilka tror du kommer matchas i måndag? Alltså nu när jag hörde dig prata så låter det som att du och jag skulle vara en bra match. Mm. Men jag vet inte om de kommer matcha ihop oss. Jag har ingen aning vad som kommer hända egentligen. Vad konstigt man kysser nu. Det här är risky. Det här är risky business. Mm. Hur fan ska vi förklara det här imorgon om vi inte är en match? Jag vet inte. Man har funderat hela natten på vem man vill bli matchad med. Hur mår du, Julia? Jag har mest gemensamt med Hannes. Jag är fan pisstrött. För det var han och jag som stod och lagade mat ihop. Och man fick mest, liksom, jag stod mest och pratade med honom. Hannes har jättefina ögon. Och en lugn. Och han verkar vettig. Så kanske han då. Nu står jag inte och säger att jag är förälskad. Alltså, direkt, men du förstår. Men han, så han inte tror att man är en galning. Har du sovit gott då? Ja. Ja, jag gillar att sova ute. Att du sover gott. Mm. Mm. Som en liten princess. Verkligen. Jag sover alltid bra. Fan, vad bra. Hur tror du det är att inte få sova med mig då? Vem tror du att du får sova med mig i natt? Shit, just det. Jag hoppas att jag matchar med Javier. Det som lockar med Javier är väl att han... Han är rolig. Si tu veux que je parle français, bien sûr que je peux parler français. Alltså, det är så fint. Men det känns som att han är en...
bra kille och jag tror att vi kanske kunde matcha bra. I speak English. Jag tror vi ska bara sluta spekulera. Ja, jag tror det också. Men då ska jag gå ut och ta morgonpiss då? Ja, gå ut och ta morgonpiss. Ja, morgon. Nej, men det är klart att det känns lite nervöst inför matchningen. Jag har en förhoppning om att vem det skulle kunna vara. Men just nu av de som jag har pratat mest med och den som jag har mest kul tillsammans med så är det ju Alexander. God morgon, god morgon. Ja, men jag tycker bara att det är en härlig person som jag vill lära känna mer och jag tror att vi verkligen skulle ha kul på den här resan tillsammans. Den här grabben har tagit upp hela svängen och är på en kant. Just idag skulle jag nog vilja ha Lina, tror jag. Vi satt och snackade ett bra tag igår, ensamma. Och vi kom väldigt bra överens. Hände något speciellt igår? Det kan inte dela med mig. Det har jag lovat att vara tyst om. Jag kan ju absolut inte se mig själv just nu vara en match med någon annan än Alexander. Det är det som blir problemet nu. Det är ett spännande dag idag liksom. Ska vi få reda på våra matchningar snart. Tycker det är jobbigt. Så nu är jag nervös, ännu mer nervös. 10 främlingar i ett rum som är på en galen resa. Det är ju inte avslappnat. Man kommer ju vara väldigt intima liksom, med att dela flotte, man sover tillsammans. Jag hoppas på att bli matchad med Hannes eller André. Vi skrattar tillsammans och jag tycker att det är viktigt. Men om jag skulle få välja så skulle jag väl åka flotte med Johanna. Verkar trevlig. Hoppas att den jag blir matchad med är Lina faktiskt. Lina är faktiskt den som jag minst har pratat med dessutom. Men samtidigt så hade jag liksom en känna att okej, det här kan faktiskt vara någonting. Den som jag har mest kul tillsammans med så är det ju Alexander. Och bägge skulle bli ganska besvikna om det blev så att vi inte blev en match. Just nu känns det lite pirrigt. Man har blivit hoppare med någon som man inte har någon aning om vem det är, vem det kan vara. Så det kan gå hur som helst. Absolut, i sådana fall är det nog Lina som jag skulle välja spontant. Det är leendet, jag vet inte varför det fastnade, men det var väl lite den grejen skulle jag säga. Jag är mest nervös för att kanske bli besviken. Alltså, hela hans hjärna står ju still nu. I och med att jag inte vet vem som är min matchning så är det ju fortfarande jävligt pirrigt att se vem det är man ska dela flotten med i 10 dagar.